31-31, matte 2B, matte 2BC, 31-27, matte 2C. Den här är en fråga som ibland förstår man inte vad de menar. En triangel ABC är inskriven i en triangel med medelpunkten M. Så det betyder om jag har M här och jag skulle ha inskriven triangel. Jag hoppas att ni ser det. Då har vi, där har vi, aha, förlåt, där har vi. Så, det där är vi. Och den här är medelpunkten. Och det skulle ha vinkel C om det här är A, B och C. Nej, A, B. Och den här ska vara C. Därför är det minsta. C. Det ska vara 28 grader. Och det ska vara medelpunkten då. Det vill säga att jag kan ha samma båge med den. Medie. Med. Så jag har samma båge med den. Här är min cirkelbåge. Här. Det vill säga, om jag kallar den för M. Alltså M. Vinkel M är lika med 2 multiplicerar med 28 grader. Vad är det för motivering? Randvinkelsatsen. Så vinkel M är lika med 56 grader. Vi skulle räkna vinklarna, så vi har räknat den här redan. Den där är 56 grader. Och det här är en likbent triangel, så det betyder den här och den där är likadana. Så vi har vinkel A, ser vi. Vinkel A är lika med vinkel B. Varför det? Basvinklar i en likbent triangel är lika stora. Lika stora. Så har vi vinkel M adderar med vinkel A adderar med vinkel B är lika med 180 grader. Om vi kallar vinkel A och B som x, så vinkel M adderar med 2x. Om vi kallar den här x, kallar vi den x också, de är likadana, är lika med 180 grader. Så har vi 56 grader. Adderar med 2x är lika med 180 grader. Subtraherar vi 56 grader. 56 grader. Så har vi 0 där. Så har vi 2x är lika med 4. Och sen 7. 124 grader. Så har vi. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så har vi x är lika med 62. Grader. Så vinkel A som är lika med vinkel B är lika med 62 grader.